Tjo och Kim, ja Joakim. Hoppas allt är bra med er. Idag ska vi ska slå in lite paket idag. Det blir bara ett paket för jag har inte handlat min andra paket. Och oftast så slår de in i kassan om man handlar dem där. Så jag tänkte jag skulle slå in jag fick denna julklapp av min bostadsförening. Så jag tänkte jag ska slå in den så det ser lite mysigare ut om man har paket vid granen. Så vi börjar med det. Vad behöver man då? Jo, man behöver en sax. Man behöver lite tejp. Och så lite papper. Nu är jag inte så jäkla bra på att slå in paket och sånt. Men sen kan man ha sånt snöre och man kan lyxa till det egentligen. Jag har inget snöre. Så alltid när jag slår in paket så brukar jag... Det borde räcka med den biten har vi klipper av ett dag. Så. Borde räcka så här. Tycker jag. Och så sätter man lite tejpbit. Och det är alltid så jäkla svårt. Nej, det är inte så bra. Så. Så kan man göra lite fint. Man viker här. Så blir det lite extra. Man kan vika lite till. Så. Och så sträcker man på det så. Sen är det kanterna här man vill göra. Jag brukar... Så gör de flesta. Så viker lite, nu ser ni inte utifrån. Jag vet inte om ni ser det kan man. Strunt samma. Så. Nu blir inte det snyggt om man lägger så. Då ska man vika ner den här kanten alltså. Och sen så där en liten finare kant på. Och lägga den där som tyngd. Så. Och varför har man då julklappspapper på paketen? Jo, det är bara för att man inte ska se vad det är i dem. Givetvis är det så. Så. Gör det likadant på andra sidan. Och då har vi det problemet igen. Med kanten där, det blir inte snyggt så. Man viker en liten så. Och sen viker man så här. Lägger man den som tyngd så inte viker upp. Och så hitta ändan. Nej, inte ändan man sitter på utan tejpändan. Nej, så det är alltid så jäkla svårt. Hihi. Det är roligt att det. Där hittar vi den. Man får inte spotta inomhus men jag gjorde den. Så man kan ju klippa av och så får bita men. Nu klipper jag av det. Så. Så. Det blir väl fint. Så kan man då sätta en liten lapp. Jag har inga sådana heller. Jag ska iväg och handla alla mina paket imorgon. Så då kan man köpa lite snöre och sånt. Och sätta i där. I här. Och jag kommer nog åka ner till Malmö tror jag. Så jag träffar en kompis där. Så ska vi gå och handla lite paket och sånt. Tänkte jag. Där nere i Malmö. Så då ska jag filma lite där tänkte jag. I olika grejer. Vad mer ska man säga då? Ja, första advent, hallå. Nej, fjärde advent på söndag, det är nära nu. Så det är egentligen denna helgen som det gäller att fixa grejer. Det är jättemycket folk ute så det är utvandrartågarna. Det är lite så tur man är lite biffig så man klarar det. Nej, som sagt. Så här slår man in en paket. Och ska man ha andra grejer. Vi kan göra ett litet exempel här till exempel. Ett ögonblick. Vi ser en sån här om vi skulle slå in en sån här. Den här fina här lilla. Då är det inte så lätt att ta med papper och det är lätt att det går hål och sånt. Då är det lättare att man hittar kanske
tråkigt. Ja, skitsam. Vi tar, nu har jag inget lock på den här. Men man kan ta en grej då som... hallå, jag fick inte plats. Jag körde. Nej, men du hittar en liten låda eller en kartong. Kartong som du kan lägga ner den lilla saken. Det är mycket lättare då att klä in själva julklappen. Ja, nu ska jag inte sitta här och tragga längre. Jag vet att det är tråkigt att sitta här och lyssna på mig. Jag ska ha mer action i klippen. Det blir det imorgon. Fortsätt följ min kanal. Ha en bra kväll. Tjo och tjo. Ni som undrar hur det går för min julgran. Det har inte hänt så mycket. Men den, det är samma med Tokyoke. Varför händer det inget med din julgran? Jag fick en julslinga igår av Jeppe och Majbip. Så jag ska klä denna på söndag. Och då tar vi, efter många som inte tycker om Malmö FF, så får jag ta väck min son. Vad heter den? Malmö FF-grej. Här är en ny grej var det i alla fall. Nej, men som sagt, jag ska klä den på söndag. Så då börjar vi om från början. Den ska ju bli fin, min julagran. Med glitter och ljus. Den pryder mitt hus. Fan vad löjliga.